Järnskotten få, trallallallallallå. Sen blir det sommar, äpplena blommar och tomten är borta med barnen i far. På sjukhuset för att de järnskotten tar, trallallallallallå. Jag tänkte ju också att de här gamla visdiktarna, de kunde väl också ägna sig åt sånt där. Det är Taube till exempel, han sjöng ju allt för länge. Så det gjorde vi en visett. Så här. Pappa kom bort när vi var i Köpenhamn. Nu slutar brevet. Och sen har vi sjömansvisa. Och för långa. Så vi gjorde en sjömansvisa. Korsar vimlar av segel idag. Eller kappsegling, ja. Folkvisor finns det också en del rätt så långa. Då gjorde vi en variant som handlar om drängen och pigan. Det är många visor som handlar om det. Och drängen gick på ängen med lin och slog hö. Bak efter med en räfsa gick en dejlig mö. Hon talade med en stämma så vek som ett rö. Jag älskar dig så innerligt, för dig vill jag dö. Så han slog henne i skallen med lin.